Jag älskar det banala. Alltså jag kan åka till Munkfors och sätta mig på busstationen där och dricka kaffe för att det är så lugnt och banalt. Alltså att vara i det är bland det bästa jag vet. Vilket inte betyder att jag inte tycker om att sitta på en uteservering i Paris, men jag älskar när det är enkelt och banalt också liksom. Och det kommer ju från min barndom. Fast när jag kom hem från Bataclan-skjutningen i Paris när det var 89 människor som dog eller något sånt där, och vi bor två kvarter från det. Och sen så åkte vi ganska snabbt efter det hem hit. Och så stod jag vid Fryken ute i Östra Hemtivik och så gick dimman över Fryken och så var det bara helt tyst. Som någon fågel som sjöng. Och den kollisionen helt enkelt mellan vad som händer i den stora världen. Jag tror att när man blir 50 så kanske världen alltid står under hot jämfört med när man var liten. Även om det inte är några krig. Alltså ens minnen och vad världen är ju aldrig samma när du är äldre som när du var 7. För mig, vad det handlar ju väldigt mycket om att jag har en väldigt stark relation till det här landskapet. Och det vill jag på något sätt formulera. Och de här är som sagt, de här får man göra vad man vill med. Alltså när man tittar på dem. Det sista jag vill egentligen att förklara för folk hur de ska känna eller tänka när de ser det här. Så. Du blandar svartvitt och färg här? Det har jag alltid gjort, för jag gillar dynamiken som uppstår. För mig så är det helt två olika sorters energier i svartvitt och färg. Det är inte bara färg eller svartvitt som gör olika energier. Det kan också vara om det är kornigt eller inte kornigt, eller om det är vidvinkel eller inte vidvinkel. Alltså, men skillnaden gör att det uppstår en dynamik. Skillnaden i energier mellan färg och svartvitt gör att det uppstår en dynamik. Eftersom man kan göra så fruktansvärt mycket med det digitala och olika filmtekniker och allting sånt, så har jag jag kan vilja försvara det väldigt direkta spåret av verkligheten som det blir med 8 mm till exempel. Och att man sedan inte gör någonting med det. Utan man låter det vara så enkelt. Alltså det som händer framför kameran kommer in på filmen och that's it. Att man inte håller på och manipulerar och trixar och fixar. För mig blir de här landskapen nästan som inre landskap. För de är ju inte verkliga om man säger. De ser inte ut som verkliga landskap. De ser mer ut som fantiserade landskap. Men för mig är det ett sätt att på daglig basis försöka formulera det jag känner. Alltså, och då kan man ju skriva ner det, eller så kan man fotografera ner det. Eller så kan man göra en graffitimålning om det. Eller, alltså man gör ju vad man måste. Och det här är ju helt intuitivt sammansatt. Alltså i min ateljé så har jag fullt med småbilder som jag skissar med. Och så hade jag en sån låda och så hällde jag ut den på skrivbordet. Och så började jag sätta ihop. Och sen tejpar jag. Och jag går inte bakåt, jag bara gör. Så att, och jag litar på att min intuition guidar mig till någonting. Och ofta blir det ju ganska nära då. Alltså det har att göra med folk som jag har en ganska nära koppling till och så. Automatiskt, liksom av sig självt. Inte bara nöjer mig med stillbild på väggen, utan jag vill hitta andra former att använda bild på. Det går inte att komma ifrån att det finns en inflation i stillbilden i och med det digitala. Alltså. Ingen bryr sig längre vad de ser på. Det är svårt att liksom berätta någonting eftersom bilderna bara sprutar och ingen har tid. Och egentligen. Men det gäller ju inte bara bild, det gäller ju all information egentligen. Hemma i min ateljé så har jag ju en hel hyllvägg full med negativ och de är ju där. Men i datorn så bara kan jag trycka på fel knapp så är det borta. Puff! Och det blir jag alldeles stressad av. Alltså. Men det är ju för att jag är gammal. Alltså hade jag lärt mig att göra arkiv digitala så hade jag ju gjort det. Boken där från 2004 fick ganska mycket uppmärksamhet. För fotografivärlden är ganska liksom instängd och rigid. Så jag kommer ihåg när jag visade dummin, alltså skissen på boken, till massa förläggare och de sa, nej men du kan inte blanda färg och svartvitt. Och det är ändå bara 13 år sedan.
Nu blandar ju alla färger och svartvitt i huller om buller och det finns inga regler om det.